Då kör vi nästa låt då, Eye of the Storm. Varför sjunger ni We will end this status quo? Det är ändå inte världens bästa band. Jag behöver min reaktion till detta, alltså, för nu ska de separera här. Så andra steget och första steget säger... State separation confirmed. Let's go! Kom igen nu, kom igen! Kom igen, det är bara tusen meter! Ja, men what the fuck? Ja, de lät mig. We have Blastone! My god! Oh, yeah. Så du lossnar. Om den klarar det här så är det helt sjukt. Åh, oh, det kommer fan inte gå det här. Ingen i kuren är igång. Men det beror på om man brunnit in då, eller? Ja. Kom! Kom igen! Kom igen! Vad fan händer? Det blir sjukt lite mer. Ja. Alltså, what the fuck? Alltså, du... Det är ingen som har snabbt kvar, ju. Ja, alla kan ha snabbt kvar. En gång till land, bröder, en gång till land. Svenska hjärtans djup. Här är din sur. Vad händer? Det går super så länge. Ja, det kan inte gå du super. Du kokar länge. Kaffe alltså. Men drick då för i helvete. Det gör vad jag kan. Skål på dig, gamle gosse. Så vi är här och provar merch. Ska se om den här passar. Merch alltså. Vilken grej. Hur mår du? Jättebra! 10 av 10! Ja då! Det är rätt stort att stå med sin son och se den här som jag har introducerat för honom en gång i tiden. Så ska vi snacka lite, förstår du. Vi har ju sett Journey live. Ja, och det var så jävla bra. Och få stå där med Carl och se detta ihop. Den är nästan lika snygg som en PRS. Längst fram. Ja. Jag har sett en PRS. Obetalbart. Obetalbart är ordet. Ja, obetalbart är ordet. Du hast. Du hast mich. Fan, vad fan säger jag? Först måste du bli jättefull. Ja, men det löser vi. Om du har blivit jättefull så finns det ett stånd som säljer vad fan, Bauer eller vad fan de heter. De gör verktyg. Och tatuerar du in deras logga på kroppen så får du en gratis skruvmejsel. Nej, jag svär. Ja, alltså man får en gratis skruvmejsel. Om man tatuerar in deras logga i pannan, nej, vad som helst. Ska vi kolla mellan skinkorna på Jonas i morgon? Eller som Ola brukar säga, hellre en rövare i polen än en polare i röven. Skulle vi inte ha efterfest hos dig ikväll? Ikväll är lite för sent för det. Vet du hur mycket vodka det var i den här apparollen? Nej.
Jag behöver någonting som gör Oskar väldigt full. Samtidigt kan han dricka det fort. Ja. Han ska gå in på Wasp nu. Han kommer inte få någonting mer att dricka. Fan, ni fick mig helt alltså. Det är helt sjukt hur mycket du snurrar nu. Jag var helt nykter under Journey-konserten. Och sen har jag druckit 3 glas vin. Ja, det är klart. Men grejen är, Kalle, du dricker ju, alltså när du häller upp vin i de här glasen, alltså du snålar inte. Det är 2 glas i varje. Du har ju druckit 6 glas vin. Attans. Ja, jag menar, dricker jag 6 glas vin, då är det ju en bra kväll liksom. Men du gjorde det nu. Det är bra.